er det spinnlopp? Det skal bli tråd. Det kommer från linstrået som växer. Man kan odla det ute. Och då kan det bli tråd som man kan veva dukar. Och det är bara fibrer som finns i linstrået. Sen det har växt så torkar man det lite grann. Och sen lägger man det i blöt. Man lägger i vatten så att det får röta, heter det. Så där då. Så fina grejer. Olika mönster. Så här ser de ut, mönstren som är. Och så kan de göra sina spetsar, gamla spetsar. Varför jobbar du inte på skolan? Ja, jag är på skolan nu. Hon har börjat jobba här nu. Ja, är det någon som vill prova? Ja, det ja, är inte jag. Eller så ska du bara göra det som står med. Vi har kokat en soppa här som man kan koka utav det som man tillverkar här på gården. Alltså man hade ju djur, man hade ju hästar, kor och grisar och höns och får i lagården. Och man hade ju, ja precis som nu, man sådde ju och fick potatis och sånt där. Så använde man det då för att kunna göra mat åt sig själv.